Hej, mitt namn är Elliot Gröndahl och jag har fått en del frågor om hur man bygger handbromssystem till en moped man vill börja stunta med. Så jag tänkte att jag gör en liten enkel video och berätta sånt som är bra att kunna. Det de flesta gör är att man monterar ett extra bromssystem på mopeden som är fritt från din fotbromspump. Men det finns också ett annat alternativ och det är att du kopplar din nya handbromspump in till det systemet som redan finns bak, men det ger oftast inte riktigt lika bra resultat. Delarna som de flesta använder kommer från en Yamaha Aerox. Jag gissar att det beror på att delarna är ganska enkla att få tag i, ofta billiga, och oket har ganska så bra monteringsmöjligheter, så det här nya fästet som man måste tillverka blir ofta ganska så lätt att göra. Det finns dock en nackdel med Aerox-pumpen, tycker jag, och det är att den är ganska så hög, så om man vill ha den lite närmare kopplingen så ska jag ge dig ett tips, och det är att man kapar helt enkelt behållaren som innehåller vätskan. Det kan vara lite knepigt och man behöver ha kortare skruvar för att det ska fungera, men det blir stor skillnad. Jag körde på Aerox-delar väldigt länge, men har i år bytt till lite värre saker. Det berodde främst på att mitt Aerox-fäste började strula och i samma veva så passade jag på då att sätta dit lite fräckare prylar. Om vi tar en titt så ska ni få se hur jag har gjort. Så här ser det då ut på min moped. Bromsoket som är kopplat till handbromsen, det kommer från en Fiddy och det har suttit fram. Det är ett tvåkolvsok och självfallet hade det varit riktigt coolt att ha ett fyrkolvsok bak på en moped. Men de oken är ofta stora och går inte ihop med ekofälgar eftersom det blir för trångt här på insidan. Det här oket är också flytande, vilket innebär att det seglar i sidled och hittar sin position av sig själv. Det är inte helt fel när man tillverkar fästet själv eftersom man då får lite större felmarginaler och det kan hitta på rätt plats av sig själv. Som ni ser har jag också valt att göra fästet direkt ut från svingen. Det kräver att man har en ganska så kraftig sving eftersom man inte vill att det ska uppstå sprickor här. Om man kör motorcykel så får man helt glömma den här lösningen då det är alldeles för stora krafter i den här riktningen på en tung motorcykel. Innan så hade jag precis som många andra mitt Aerox-ok monterat här, kopplat med stag till original bromsok. Anledningen till att jag bytte, det var att de hamnade lite i ofas och arbetade mot varandra. När ni väljer ok så tänk på att ta ett som det är lätt att köpa nya bromsbelägg till. Vi har nu hittat upp till mitt styre. Det vanligaste är att man bara kapar original kopplingshandtag för att kunna manövrera det med ett finger. Som stuntare krävs det att man kan köra med ett finger på koppling och ett på broms för att kunna både koppla och bromsa samtidigt. I kopplingshandtaget som jag har finns det ett litet kullager och en annan utväxling för vajern, vilket gör det enklare att bara trycka in med ett finger. Det är också främst tänkt till motorcyklar som har lite tyngre koppling än mopeder. Bromspump måste du välja i rätt storlek efter ditt ok. Det här är en Magura 13 mm som jag är mycket nöjd med och den fungerar bra ihop med mitt Fiddy-ok. Om vi tänker tillbaks på Aerox-pumpen som hade sin bromsvätskebehållare här, så har den här en extern bromsvätskebehållare som sitter här. Den kan du montera lite var du vill. Det viktiga är bara att det kommer vätska till bromspumpen. Mitt bromshandtag är egentligen tillverkat för att sitta på andra sidan av styret som en frambroms. När man använder den på vänster sida av styret istället så hamnar luftnipplen upp och ner. Det gör ingenting, men när man luftar bromsen så är det viktigt att man tänker på att vända bromshandtaget rätt eftersom luft stiger och måste komma ut genom nipplen. Om man vill ha ett bromshandtag som sitter på vänster sida av styret och är rätt med luftnipplen uppåt, då kan man ta ett kopplingshandtag som är hydrauliskt och använda som broms.
Som jag nämnde innan finns ett annat alternativ när man monterar handbroms på styret. Istället för att montera ett helt nytt extra ok bak på bromsskivan så kan man koppla in den nya slangen från styret i det system som redan finns. Då använder man sig av en dubbel banjolbult, antingen vid fotbromspumpen eller bak vid oket. Originalok brukar bara vara enkolvsok och har inte riktigt lika mycket kraft som två- eller fyrkolvsok som man ofta använder vid stuntbyggen. Det är därför som man hellre monterar ett nytt ok med mer kraft eftersom man inte har riktigt lika mycket kraft i ett finger på styret som man har med hela foten.